Kim, står du redo? Jag är redo. Göra mål eller göra assist? Mål. Rysare eller komedi? Åh, komedi. Hon tar båda. Ja. Köpenhamn eller Jönköping? Ja, än så länge Köpenhamn. Vi får se. Kim Larsen eller Olsen Brothers? Kim Larsen. Pizza eller sushi? Sushi. Extrabladet eller politiken? Politik. Löpträning eller styrketräning? Styrketräning. TV i soffan eller skogspromenader? Både och. Skoskav eller lårkaka? TV i soffan. Fan vad dåligt. TV i soffan. Skoskav eller lårkaka? Lårkaka. Gretzky eller Lemieux? Lemieux. SM-guld eller VM-guld? SM-guld. Slag... Slagskott eller dragskott? Dragskott. Grovjobbare eller finlirare? Finlirare. Spontan eller eftertänksam? Spontan. Vinterås eller sommarås? Vinterås. Svart isotejp eller vit isotejp? Svart. Hemmakväll eller utekväll? Hemmakväll. Blond eller brunett? Jag får nu säga blond. Korsord eller sudoku? Inga av dem. En huvuddomare eller två huvuddomare? Två. Kinnarps Arena eller Madison Square Garden?